Och vi ska bli allvarliga för en stund. Många unga har det tufft i skolan idag. Ja, det är fritiden också då. För ett par år sedan mötte ni motivationsgurun Leif Lacken Magnusson som reser runt med en enmansföreställning som bygger på hans hårda uppväxt. Ja, det bygger på min resa ner till samhällets botten. Ett livsöde som är lika aktuellt att ta lärdom av idag som någonsin tidigare. Och det är värre idag alltså. Det är det. Ja, det är könsord och det är snus i jävla ögonen på folk och det är skrika jävel och allt sånt där alltså. Mm. Men jag säger, ja fan, ni får slå på varandra för fan. Får inte slå på mig eller? Jag är här spelat hater jag. Jävla ögjävlar alltså. Och det är det som du berättar för skolungdomarna idag. Det språket måste man ha alltså. Mm. Mm. Nu lyssnar du på mig. 7 år gammal var jag. Farsan var full. Jävligt full var han. Och då lögnar de ner sig lite grann. Mm. Och lyssnar, vad fan jag har att berätta. Ja. Mm. Du har en hel del att berätta, det ja, har du ju. Vad fan för det. Jag är avskräckande exempel. Det är tater alltså. Mm. Och tråden, det var min bästa kompis det. Han gjorde sig lustig på bekostnad av just det här. Att farsan var full. Mm. På skolgården gjorde han det. Jävla jävel, hon har blivit slaggis. Ja, och sen, ja, då blev det ingen mer bästa kompis för mig med tråden eller. Ni skilda vägar. Och här i föreställningen, då brukar jag stanna upp lite grann, ja. Och rita en trapp på svarta tavlan. Okej. Okay. Ja, och visa på det att här klev jag ner ett första steg mot samhällets botten. Och tråden, han klev upp ett första steg han, från samhällets botten. Mm, mm. Och då brukar jag spotta på den här jävla trappen, jag är så förbannad på den. Tror jag det. Och eleverna, de får komma fram en och en och spotta dem också faktiskt. Och där tycker de är roligt. Mm. Och en gång var det en elev som kissade på den också. Mm. Tyckte jag var roligt. Var är vi historien? Ja, du och tråden bröt era vänskap. Ja, jag är dum i huvudet och ensam. Och tråden har kompisar. Farsan är full. Jävligt full. Och jag pratar för mig själv på skolgården också. Många uppdämda känslor där inom dig. Ja, och då dödade jag en gråda i den vevan också. Och tänkte på tråden och farsan. Och grät faktiskt. Mm. Och här kommer vi till en scen där jag brukar låta skolungdomarna skrika saker på mig. Det elakaste de kan, för det var precis så det var. Men nu är jag vid radioteater här, och då tänkte jag att du och jag spelar elak skolungdom. Får jag vara med? Ja, ska skrika saker. Okej, då plockar jag med en manus här. Ja, då är det där, för det var där de sa till mig. Det är min replik först. Ja. Vad är det med den där jäveln egentligen? Det är aggressiv ton alltså. Vad är det med den där jäveln egentligen? Mm. Vad är det med den där jäveln egentligen? Ja, han är ju sinnessjukan. Och döm i huvudet. Farsan han ser sig full. Och så är det du igen. Jaha, ska vi spöa han eller? Spöa den, ja. Och tacka fan det. För att vi ska spöa han. Gängspö! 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 Okej, okej. Och här brukar det bli bra jävla hetsig stämning i klassen. Mm-hmm. Och då väljer jag ut en elev som vi gör gängspö på som tater för att få den här tragiska verkligheten. Nej, men då Lacken, låter du eleverna slå varandra? Ja, tacka fan för det. Det är teater här. Teater, ja. Ja, jasså då? Du gillar att tortera grådor nu? Och farsan är det följd? Ja, varför pratar du när du är ensam då? Gängspö! Gängspö! Mm. Mm. Ja. Mm. Men blir det inte väldigt obehagligt i klassen då? Det blir väldigt stora känslor alltså. Ja. Och den eleven som jag har valt ut, den börjar gråta den. Och det är jag som gråter här på ett sätt, som barn. Och det säger jag då också, och pekar på den eleven. Det är jag som gråter här! Just det, barnet gråter åt dig ja. Ja. Det är svåra frågor där. Ja, det finns mer att berätta. Mm. Vad säger du? Skulle du kunna tänka dig att komma tillbaks nästa vecka, Lacken, och berätta mer då, eller? Ja, någon måste berätta den här historien. Och jag har väldigt svårt att tänka mig att någon annan än du ska göra det också. Ja, tacka fan för det. Tack för idag, Lacken. Tack så mycket. Välkommen tillbaka, Leif Lacken Magnusson. Ja, det får jag be att tacka för. Vi lovade att fortsätta göra radioteater av din enmansföreställning som du annars spelar för skolungdomar. Ja, det gjorde vi. Men var befinner vi oss i berättelsen nu då? Ja, jag gör en resumé och sen gör vi radioteater. Okej, varsågod. 7 år gammal, farsan är full. Tråden, min kompis, gör sig lustig på bekostnad av det. Jag pratar för mig själv.
Ja, döda grodor. Jag får glåpord. Jag får gängspö. Tråden blir poppis. Farsan blir fullare. Åren går. Ja, där var vi ju sist. Ja, och här är vi nu. Jag är 10 år gammal och inga vänner. Tejpar fast hår på kuken. Ja, det är sanning det. Förlåt. Det gjorde jag. Varför? Ja, för att imponera, kanske. Mm. För att få vänskap från tråden tillbaks, kanske. För att farsan som var full skulle bli mindre full, kanske. Mm. Ja, vad tror du själv, om du gissar? Ja, det kanske ligger något i det. Ja, här brukar jag låta eleverna gissa fritt faktiskt. Men de vill inte det. Du säger det? Nej, prompt alltså. Mm. För att det är pinsamt och känsligt att prata om kuken och hår bland skolungdom. Det är väl det. Därför vill de skratta åt det här istället, vill de, eleverna i regel. Och det ville du också, eller hur? Lite kul var det ju. Ja, men då tänder jag till alltså. Ja, ja. Och blir förbannad. Mm. För det är mig man skrattar åt. När jag var liten. Ja, det vill vi inte göra. Nej, fan heller. Nej. Och då gör jag så i föreställningen att den första eleven som skrattar, den får komma fram den och ställa sig vid katedern. Och så spelar vi teater och vänder på det. Vänder på det? Ja, att det är hon eller han som har tejpat fast hår på kuken. Det är du som har gjort det, säger jag. Och då får eleverna skratta åt den. Då är det okej att skratta. Ja, för att det är teater. Då är det teater, ja. Och då är det faktiskt inte så roligt längre för eleverna, plötsligt. Eller hur? Det låter rätt tragiskt faktiskt. Ja, men summan av summarum i det här, det var att tråden, han blev imponerad faktiskt. Han blev det? Ja, ett bra tag. Och det var värt allt tejpande i hela världen där för mig. Mm. Och nästa scen, då är tråden som blir imponerad ett bra tag av att jag har hår på kuken. Och då är du tråden och så läser du där. Ja, men det är manus idag också, ja. Ja, då. Då är jag tråden. Ja. Då är jag som en replik först. Vad fan, inte utan att man blir imponerad. Vem hade trott? Ja, tråden är lite spatt. Det får du komma ihåg när du läser tråden. Vem hade trott? Okej, vem hade trott? Ja, kanske du skulle ha tänkt på innan du gav mig gängspö och skrattade åt att farsan var full. Ja, men han var ju full. Han var ju full. Han var ju full. Ja, tacka fan för att han var full. Han hade ju supi. Ja, men du dödade en groda också. Ja, men nu har jag hår på kuken. Ja, vem hade trott? Ja, vem hade trott? Nu blir det lite tragisk vändning för mig. Okej. Men vad fan är det jag ser? Ja, då är han inte spatte längre. Nej. Vad fan är det jag ser? Vad fan är det jag ser? Det är hår. Ja, men det är ju tejp. Ja, det är med. Har du tejpa? Tigger om dig. Nej, men tigger du om det? Tejpan. Nej, tigger du om dig? Tejpan. Tigger om dig? Tejpan. Tigger om dig? Tejpan. Tigger om dig? Jo, nu bromsar vi innan det går för långt här. Ja, det är lugnt. Det är tater. Lugn och fin. Det är tater. Så. Ja, det är lugnt. Ja. Det var så det var. Tror vi är klara för idag? Nej, det finns mer att berätta. Ja, fast det sparar vi till nästa vecka i så fall, tror jag. Tack för idag, Lacken. Tack så mycket. Välkommen tillbaka, motivationsguru Leif Lacken Magnusson. Ja, tack så mycket. Var var vi sist? Ja, 7 år gammal. Farsan är full. Tråden gör sig lustig på bekostnad av det. Jag dödar grodor. Jag får glåpord. Tråden blir poppis. Åren går. Jag tejpar fast hår på kuken. Mm. Tråden blir imponerad. Tråden ser att jag har tejpat. Tråden kallar mig för tejparen. Slaggis med tråden. Farsan är fortfarande full. Jävligt full är han. Ja, det var vi sist. Ja, det var SME. Alltså här är jag. Som en skolungdom. I en ensamhet då, som pratar för mig själv kallas för tejparen. Och då kan det bli så att det blir mer och mer och mer, va? I en negativ spiral. Visst. Ja. Och där var fan exakt vad som hände för mig det. Jag gjorde mer. Vad gjorde du då? Jag la kotletter på axlarna. Aha. För att få figur och vara manlig. Ja, ja. Ja. Jag målade spritpenna på ansiktet för att se glad ut. Jag ritade glad mun, stora ögon på mig själv. Mm-hmm. Och brukar jag visa för eleverna. Så här såg jag ut. Och det här är fan inte roligt heller. Skratta fan inte åt mig. Hör du det? Vad fan tycker du av det? Tycker du av det? Måste jag säga alltså. Annars börjar de skratta. Det handlar väl om att inge respekt? Ja, det är så det fungerar. Mm.
Summan och summarum av det här sökandet efter att bli uppmärksammad, va? Av farsan, bland annat, blev att farsan inte kände igen mig, han. Mm-hmm. Och det är nästa scen. Då är det farsan. Jag kommer hem. De är manus här, okej. Okay. Ja, där är farsan. Ja, då läser jag här då. Vem fan är du? Alltså, han var ju full. Vem fan är du? Mm-hmm. Vem fan är du? Ja, alltså, farsan är inte sådär. Eller farsan är... Vem fan är du? Vem fan är du? Ja, vad fan, inte farsan är inte farsan, eller? Jag gör farsan själv då. Varför då då? Jag spelar inget bra tater. Mm-hmm. Ja. Okej. Okay. Vem fan är du? Fan, vad full du är, farsan. Ja, tacka fan för att jag är full. Jag är super. Vem fan är du? Är du en häst eller? Ja, han sa det, farsan. Sa han det? Ja, han trodde jag var en häst. Nej, men lägg av. Ja, hur fan tror du det där känns? För en skolungdom. Att farsan ens tror att man är en häst. Det var fruktansvärt. Ja, där brukar jag fråga eleverna också i föreställningen. Mm. Hur tror ni det här kändes då? Och den första som säger någonting då, den brukar jag välja ut, ja. Och så får den gå fram till katedern. Och så kallar vi den för saker som den liknar. Kan det vara då? Ja, det kan vara hund eller morot eller något verktyg eller vad som helst. Ja. Och då skriker vi allt vad vi kan på den eleven. Hör du det? Varg, skalle, jävel! Om det nu är där en liknar alltså. Precis, ja. Eller, ja. Eller jävla trollfitta! Fan! Okej, okay, läcken. Ja. Ja. Och det här, det är habilitering för mig det. Att gå igenom det här tillsammans med eleverna. Det är inte bara rehabilitering för dig. Det funkar också som ett avskräckande exempel för eleverna att ta rygg på. Att inte ta rygg på mig. Nej, just det. Inte ta rygg. Nej. Det här, vi fortsätter här. Finns mer att berätta. Fast det tror jag inte att vi hinner med idag. Utan då får vi fortsätta nästa vecka i så fall. Ja, går bra då. Tack för idag, läkaren. Tack så mycket.